Jag är väldigt morgontrött. Vilket är bästa tipset på hur man kommer upp på morgonen? Fortsätt sov. Det skulle inte jag säga, utan jag var rätt morgontrött i början. Men till slut så gav jag mig tusan på att ju längre man sover, desto mindre får man ut av dagen. Först och främst att man lägger sig tidigare än vad man... Så man vet att man... orkar kliva upp på morgon. Det är att man ställer ett alarm bredvid sängen. Och när det ringer så är det lätt att komma upp. Det var ju enkelt. Det var jätteenkelt det.